Men nu då till kvällens huvudspelare, panelen. Jag vill varmt välkomna er allihopa. Och vi har Martin Smedjeback som har varit aktiv djurrättsaktivist och förstört vapen. Bland annat. Och sen har vi Alva Snis Sigtryggsson, aktiv i fältbiologerna och bland annat där på Ojnareskogen i Gotland. Och sen har vi med här på Berkelder som har varit aktiv i fältbiologerna och ofog. Sen har vi Kalle Grill som är vår moralfilosof i sammanhanget. Ja. Och jag tänkte ge er en tid att presentera er själva lite mer, vad ni har gjort där och vad ni har för relation till metoden. Och du får gärna börja, Martin. Okay. Martin, du får gärna stå om då. Absolut. Ska vi se om jag hörs också. Nu kanske funkar. Jag heter alltså Martin Smedjeback. Jag har nyligen flyttat till Stockholm. Närmare. Yes. Så kanske. Slicka den. Jag vet inte det. Jag flyttat till Stockholm med mitt kollektiv Gandhi. Där jag bor. Och jag har en relation till Umeå, för jag satt på Sörbyn i maj månad, en anstalt som ligger 30-40 minuter härifrån ungefär, i bara endast 14 dagar satt jag där, men det var en intressant och trevlig upplevelse. Hur jag kom i kontakt med civil olydnad fick jag lite att jag skulle säga någonting om, och det var 1998, alltså 15 år sedan nu. Jag var student i Lund och inte alls engagerad i några samhällsfrågor överhuvudtaget. Men jag hörde talas om tre svenskar som hade åkt till Storbritannien och där hamrat på en kärnvapenubåt. Och satt häktade för det. Och jag tyckte det här verkade spännande och jag skrev till en av dem, jag kände ingen av dem. Annika Spalde heter hon. Och jag skrev, ja, är det verkligen rätt att bryta mot lagen så här, även om syftet kan vara bra? Är det verkligen den mest demokratiska metoden? Jag var väldigt skeptisk, som ni hör på mina frågor. Men hon svarade, jag kommer inte ihåg riktigt vad hon svarade. Men det var så jag fick kontakt med det. Men det tog ungefär, jag är ganska långsam av mig, så det tog 10 år ungefär innan jag var redo att själv använda metoden. Tack. Ja, det kanske också stort för att följa exempel. Ja, jag heter Alva och jag är Alva Snisikusson och jag är aktiv i Fältbiologerna som är en natur- och miljö- och ungdomsorganisation, faktiskt den största i Sverige. Och jag är ganska ny i allt det här, både i hela engagemangssvängen och i civil olydnad-svängen eller branschen eller vad man säger. Jag blev engagerad i Fältbiologerna när jag var 15, vilket var 2009. Och bland det första jag gjorde var att åka till klimattoppmötet i Köpenhamn som var då. Och då kan man säga att jag både kom i kontakt med, vad ska man säga, de stora makterna i världen. Så, genom alla stora stater som förhandlade med varandra men ändå inte kom fram till någonting. Och jag kom också i kontakt med på lite håll hur chef det kan se ut i ett samhälle när i princip en stor del av alla de 100 000 som demonstrerade utanför det här konferenscentret blev arresterade, fast de egentligen inte hade gjort någonting annat än att demonstrera för en rättvis framtid och ett bättre klimat. Så det var där jag på något sätt blev fast i allt det här. Och sen så i förra sommaren så engagerade jag mig för Ojnareskogen på norra Gotland, där jag kom i kontakt med civil olydnad ännu mer, och där det också var väldigt många som kom i kontakt med civil olydnad för första gången, vilket jag tyckte var väldigt häftigt, så det tänker jag kanske bättre lite grann. Och nu håller jag mest på med gruvor och problematiken kring det. Vilket också är gruvor är mitt favoritämne just nu. Det jag håller på med allra mest och tycker att, ja, inte gruvorna just, men kampen mot dem framförallt. Det håller jag på med. Tack så mycket. Ja, jag heter Mia Habo-Bekeller och jag kommer härifrån Umeå. När jag inte föreläser på miljökaféer eller på andra ställen så jobbar jag som sjuksköterska på infektionsavdelning här på lasarettet. Men
För ungefär 5 år sedan så flyttade jag till Göteborg och jag hade ett stort intresse för samhällsengagemang och samhällsförändring. Och jag började träffa människor som jobbade inom fredsrörelsen och klimatrörelsen. Bland annat en fredsorganisation som heter OFOG, där jag känner Martin från. Och också en direktaktionsgrupp som heter Klimax. Och jag introducerades till olika sätt att förändra samhället på. Man kan förändra samhället på många olika sätt och ett sätt var civil olydnad. Och jag var så hänförd av att det finns faktiskt en metod som direkt vänder sig till källan till ett problem. Inte att man behövde gå så himla många omvägar som tar väldigt många år, utan vi vände oss direkt till vad som var problemet, till exempel privatbilismen eller militärövningar. Och för några år sedan så var jag med i Nationella Ekot en hel dag där jag sa så här: civil olydnad är ett fantastiskt verktyg för samhällsförändring. Och det där tycker jag var lite roligt, att jag var med i Ekot hela dagen och att det liksom, det känns så himla som ett statement att det är så himla bra, en så himla bra metod för samhällsförändring, och det ska bli så kul att få diskutera det ikväll och diskutera det med er. För jag kan inte mycket om civil olydnad eller samhällsförändring, men jag har mina erfarenheter och jag gillar att diskutera. Och det hoppas jag att ni också gör, och att det är därför vi är här ikväll. Tack. Ja då, Kalle Grill heter jag. Jag jobbar på universitetet och som lärare och forskare i filosofi. Och det är därför jag är inbjuden hit ikväll. Kul att vara här, första gången jag är på kaféet överhuvudtaget. Flyttade till mig för ett halvår sedan bara, så det är ny i stan och på jobbet. Så att jag är inte expert på civil ordlydnad specifikt, utan men på politisk filosofi då mer allmänt. Så att tanken är att jag ska kunna bidra med någonting ur lite metoder eller kunskaper därifrån kanske. Jag har väl också visst aktivist förflutet. Det visste inte Johanna om, det är därför jag är inbjuden, men jag var med i Attack lite grann när det begav sig. Protesterade i Prag, därefter Seattle, så var det 97-98 eller något sånt där. Den här kallade antiglobaliseringsrörelsen som jag tyckte var ett väldigt dåligt namn då, men som den kallades. Och så. Och haft aktivister omkring mig ibland, varit imponerad av dem. Och jag önskar att jag hade gjort mer. Så jag är också väldigt positiv egentligen, så att det inte så att jag ska liksom säga att jag var för lagen, utan men jag ska förhoppningsvis ge någon sorts filosofiskt stoff. Passa? Ja, fint. Tack. Fin presentation. Jag vet inte om det går bra att vi fortsätter att sitta ner. Ja, vi får se hur det blir. Vi hade ett lite kort praktiskt exempel med Greenpeace här nu, men jag skulle vilja att ni fortsätter med att beskriva ett tillfälle när ni har brutit mot lagen. Och hur idén kom till ert huvud och vad ni hade för motiv till avbrottet och hur planeringen bakom aktionen gick till. Ja. Lite. Mm. Eller ska jag kan. Ja. När första hösten som jag bodde i Göteborg så gick jag med i den här ett klimatnätverk som heter Klimax, som jobbar med direktaktion mot källor till klimatförändringar. Vi arbetade bland annat med någonting, eller mot någonting som heter Marieholmstunneln, som var en tunnel som skulle grävas under vattnet i Göteborg för biltrafiken. Man skulle alltså lägga, nu minns jag inte hur många miljarder, men väldigt mycket pengar i alla fall, på att gräva tunneln för privatbilismen. Och vi diskuterade hur vi skulle protestera mot det här. Och det här var 2008. Det var precis 100 år sedan suffragetterna i England, kvinnorättskämpar, stormade parlamentet i England för att kräva kvinnlig rösträtt. Och det här ville vi uppmärksamma. Så därför tänkte vi, ja, men vi stormar kommunfullmäktige i Göteborg. Så vi klädde ut oss till suffragetter. Vi hade jättevackra blusar och stora hattar och långa kjolar. Sen hade vi gjort banderoller, stoppa Marieholmstunneln, så hade vi skrivit tal. Sen så kom vi, man får komma när kommunfullmäktige sammanträder, får man komma på besök. Så vi kom dit och vi hade liksom gömt våra kläder och vi satt på läktaren där man skulle sitta för att lyssna på kommunfullmäktige. Och de höll på att debattera Marieholmstunneln. Ja, vilka pengar som skulle läggas på vad och så vidare och så vidare. Sen så gick vi helt enkelt bara ner och gick förbi, ner från läktaren och gick förbi säkerhetsvakterna och gick in i mitt i kommunfullmäktige. Vecklade ut våran banderoll. Det var några kompisar till oss som slängde ner flygblad ifrån
läktaren som singlade ner bland alla som satt i kommunfullmäktige. Och vi vecklade ut vår banderoll och så höll vi våra tal. Varför Marieholmstunneln var så dålig för klimatet och också för Göteborg som stad. Och det var en väldigt lyckad aktion och otroligt peppigt att vi lyckades göra det. Och att det blev så snyggt med det här suffragett-temat. Ja, okay. Ja, jag har tänkt på det här att alltså, det är ganska många som är kritiska till att man bryter mot lagen. Och det är ju någonting väldigt sunt i grunden, för att lagen är ju någon slags gemensamma spelregler. Det är bra att vi inte kan misshandla varandra hur som helst, eller mörda varandra, eller köra på varandra i trafiken utan att det får konsekvenser. Så det är någonting som är, ja, i grunden är helt okej. Okay. Men hur ska man då göra för att visa att ibland kan det vara okej okay att bryta mot lagen? Då tänker jag att då måste man vara liksom nästan överdrivet schysst liksom, men på något sätt för att visa på att ja, men det funkar ibland. Så att det funderar vi på. Hur kan vi göra det? Till exempel när min största aktion jag har gjort, det var avrustning av vapen. Vi gick in på vapenfabrik. Detta var 2008 och hamrade och filade på vapen som skulle exporteras. Hur kan vi göra så att man får en mer positiv bild av detta? Ja, det är ju att visa på att vi är icke-våldsliga. Och en vänlig gest som visar vänskap eller respekt, det är att bjuda på någonting. Så därför hade vi med oss chokladkakor som vi bjöd både anställda, för vi har ingenting emot de som gör vapnen, det är inte de som är fienden. Det är produktionen som är problemet, inte de som producerar. Och inte heller polisen egentligen. De gör sitt jobb, det kan man... Exakt vad de gör kan man åka åsikt om, men vi är inte deras fiender. Så då bjöd vi dem också på chokladkakor. Och sen så vi kanske kommer in på de andra aspekterna, civil och olydnad. Att man följer dem också, att man tar sitt ansvar och sen ställer sig i rätten, i domstolen och klara varför man gjorde det man gör. Det tror jag är väldigt viktigt. Ja, så det gjorde vi vårt bästa i alla fall. Så att det växer. Sen är ju folk, många ändå kritiska, men det får man ju jobba på. Och kanske blir det bättre för var en som gör det nästa gång. Att man vänjer sig vid att det kan ske lagbrott som är bra. Ja, då kan jag berätta lite om den här arma Ojnareskogen då, i och med att det är därför jag är här. Och det är egentligen svårt att beskriva hur vi planerade i och med att vi var ungefär ett hundratal personer. Och det är väldigt svårt att planera ett hundratal personer och också säga åt dem vad de ska göra. För det är ju vars och ens eget val. Liksom. Så det går inte att säga... Sätt dig framför maskinen, begå ett lagbrott. Utan det handlar ju helt enkelt att varje person får ju just då i stunden välja vad den ska göra. Liksom. Så att vi kunde egentligen bara planera för en helt laglig demonstration. Och sen fick vi se vad som hände så. Och det exempel jag tänkte ta var när vi hade i princip bevakat. Vi hade startat ett läger uppe i den här skogen. Som låg lite utanför vid en väg som gick förbi skogen, kan man säga. Och då så hade vi väntat ett par veckor på att de här skogsmaskinerna skulle komma och avverka skogen. Precis just den skogen som vi specifikt ville skydda, att de hade avverkat lite bredvid innan. Vi visste att de skulle komma en viss måndag så. Och det vi egentligen bara kunde göra var att försöka mobilisera så mycket folk som möjligt som i alla fall kunde. Och vi sa till... Det var väldigt mycket äldre människor som hade varit engagerade i det här förut. För att de var medlemmar i en liten lokal förening där. Så vi hade varit på deras årsmöte och i princip bara uppmuntrat dem att stå på sidorna och applådera. Eller liksom heja på dem som eventuellt då skulle sätta sig i vägen och sådär. Och få dem att bara supporta den här aktionen. Och sen var det också en del barn och barnfamiljer som också... Vi tänkte att de kanske inte kommer vara jättepigga på att sätta sig i vägen. Men ni får gärna vara där och bara stötta så. Så det hade vi jobbat väldigt mycket med innan. Men sen kom den här dagen när vi visste att maskinerna skulle komma.
Och då så kom det väldigt, väldigt mycket folk som inte visste skulle komma. I princip hela den här föreningen som bara var pensionärer kom. Fast de hade kritiserat hela grejen med sidolinar innan så kom de. Och alla de här barnfamiljerna kom och det kom en hel abonnerad busslast från Visby upp till den här skogen. Så plötsligt så ser vi bara att det börjar liksom dyka upp så här hundratalet människor mellan träden. Så där. Det var väldigt häftigt. Och sen så skulle vi gå. Maskinen stod uppe som, vad ska man säga? Det var som en ränna, en avverkningsgata kan man säga, som de hade redan hade gjort. Och så skulle de egentligen bara köra in i den och så skulle de avverka där den liksom slutade. Och då så kom vi från det hållet där de skulle börja avverka och sen kom maskinen från det andra. Och så var det några kvinnor som ensamma började stoppa maskinen där längst framme. Och de satte sig där en i taget och så såg de till att de aldrig tillsammans fick polisens instruktioner. Utan att de bara fick dem var och en för sig. För då kunde ju alltid nästa sätta sig. För de hade ju inte hört vad de fick och inte fick göra. Så att de såg till att få dem var och en för sig så. Och sen när de då hade förbrukat alla personer så att alla hade hört instruktionerna. Då så dök de här 100 människorna upp. Nu kanske det här blir väldigt så här, töntigt visuellt beskrivet. Men det var ganska häftigt. För att den här maskinen den hade till slut stannat där och tagit fikapaus. För att de här kvinnorna hade satt sig i vägen. Och då så kommer alla de här människorna. Och då plötsligt så har alla bestämt sig för att de tycker att, att vi har liksom stärkt varandra som grupp. Så att då ställer sig alla framför den här maskinen. Och liksom väller upp lite över krönet den här maskinen står. Och ställer sig där och vissa klättrar upp maskinen. Och så. Och sen så står vi kvar och det kommer ungefär 2 poliser. Och vi är nog mer kunniga om vad vi får och inte får göra än vad de är. Så att de kommer dit och frågar i princip oss vad de tycker att, vad vi tycker att de ska göra. Vi försöker förklara att vi är ganska partiska i den här frågan. Och så. Och skallar de lite i sin polishandbok och kommer fram till att det är ganska svårt. Så jag vet inte om det här är en svårt civilrona, men de kommer fram till att företaget hade avverkningsrätt, men vi hade andra sidan allemansrätt och demonstrationsrätt. Så att det slutade med att de gick därifrån och att vi fick stå kvar för den här maskinen. Så det var också. Kalle, du får börja när de beskriver sina berättelser. Har de följt sin moral och vad, kan du berätta vad moral betyder egentligen? Och att bryta mot lagen, alltså någon slags samhällets moral. Hur kan det vara rätt? Har aktivister gjort rätt? Liksom? Ja, man kanske ska börja med att fråga sig om vi har några skäl att följa lagen då, till att börja med. Och det anser ju många att vi har. Och det finns olika teorier om varför man ska göra det. Man kan ha en mer liksom instrumentell syn på det. Att den där lagen är liksom bra att ha, som Martin sa här. Att det är mycket som är bra med den. Det skyddar oss på många sätt. Det håller väl jag med om. Jag tänker att lagen ofta på något sätt skyddar privilegier och så upprätthåller en gammal ordning och så. Men det gör också mycket nytta. Alltså det vore kanske ännu värre om vi inte hade någon lag. Men sen kan man ju se det också som att det är inte bara det att den här att det är någon sorts konstruktion. Vi har råkat ha ett system som gör nytta. Och då har vi skäl att stödja det. Det var ju första liksom varianten. Den andra varianten är väl mer deontologiskt som man kallar det för. Att det är någon sorts mer direkt liksom plikt. Att nej, men jag som medborgare som åtnjuter massa fördelar och så att säga ändå väljer på något sätt att vara kvar i den här gemenskapen som vi har som nation eller så. Jag har därigenom en plikt att liksom ställa upp på de regler som vi demokratiskt inrättar och så. Framförallt om staten är relativt liberal eller relativt alltså välordnad. Så där är det lite beroende på hur man ställer det där så blir det kanske olika förklaringar åtminstone till, eller olika resonemang kring när kan det då vara rätt att bryta mot lagen. Och nu har jag sagt att det finns de här två typerna av skäl för att följa lagen.
Men det är liksom själ som på något sätt som har någon viss tyngd och någon viss vikt. Och då kan man fråga sig, vad kan man liksom lägga i, på andra sidan av vågskålen för att uppväga den här själen då? Vad var frågan? Har de gjort rätt? Det är det som jag vet inte, detta om lagen. Och sen lagen om moralen, jag kan väl också kanske kasta med två olika perspektiv på det. Alltså det. Antingen kan man ju se då, eller den instrumentella synen på lagen så är ju lagen har ingenting med moral att göra. Utan moralen är så tänker jag oftast filosofer, att moralen är det mest grundläggande. Så hur bör vi göra, hur bör vi leva, vilka sorts människor bör vi vara? Och det här med, alltså det är något som vi skiljer på liksom grundkursen i etik. Så försöker vi liksom kämpa med att få studenterna att skilja på juridik och moral då. För en del tänker att nej, men det är ju, lagen säger att det är så, hur kan det då vara rätt att göra någonting annat? Eller liksom, vi behöver ingen moral, för vi har ju lagen och så. Och då försöker vi tjata om att vi lär oss att nej, men, varför har man en viss, varför är lagen på ett visst sätt? Och den utvecklar sig och sen ska vi ha den eller inte överhuvudtaget. Och det finns mer grundläggande frågor om statens auktoritet och sådär. Så att moralen är ju ändå är liksom grunden. Men sen finns det ändå då, den här, sen det går lite grann med den här plikttanken att jag åtnjuter fördelar, därför ska jag liksom följa lagen av någon sorts plikt eller solidaritet. Lite grann i samma linje med det så kan man ju tänka att, att lagen är liksom en sorts social moral. Att, för att lagen är inte heller bara som en maskin, utan det försiggår ju massa bedömningar hela tiden. Inte bara lagstiftarna utan laguttolkarna. Alltså domare, lagmän och nämndemän och så vidare tolkar i lagen hela tiden. Så det är som ett levande komplex det här. Och här försiggår det då massor av olika moraliska ställningstaganden hela tiden. Så den meningen så är lagen liksom genomsyrad av moral. Och har man den synen så kan det bli lite att ställa sig utanför allt det här och säga nej men ja, ni gör alla de här tusentals liksom överväganden tillsammans med stort kollektiv här. Men jag tänker skita i det och liksom göra tvärtom ändå. Så där kan man ha olika syn på huruvida liksom lagen är moralisk eller om den är mer ett verktyg. Och jag får fortfarande svara på frågan. Jag har pratat för länge nu. Så det beror på, kan man säga. Det beror på. Martin, ja, det var många kloka tankar. Men det var en sak jag inte håller med om det resonemanget. Att ställa sig utanför lagen. För själva poängen med civil olydnad är ju att man engagera sig i den lagliga juridiska processen. Det är inte så ofta att kriminella gör det, för de vill helst slippa hela rättegången och påföljande straff, vilket kan ses som naturligt. Men om man följer civil olydnad, då vill man vara med. Man vill utmana lagen och de tolkningar som sker och gärna vill förändra lagen. Och det har ju förändrats, och den här juridiska förändringen, det är ju ingenting som sker någon som någon slags naturlig evolution, utan det är ju för att andra i historien har utmanat lagen. Jag kan ta ett exempel, bara Lars Johan Hierta som var liberal, stiftade Aftonbladet 1830, var det? Jag tror det var en väldigt gammal tidning, Sveriges äldsta dagstidning tror jag. Och de skrev ganska kritiskt ibland om kungen och statsledningen. Och det gillade inte makten på den tiden. Så då sa de, nej nu förbjuder vi er tidning. Ni får inte finnas länge. Och vad gjorde Lars Johan Hierta då? Jo, då gjorde de andra Aftonbladet. Gav de ut. Det var en ny tidning. Det kunde de inte ha någonting emot. Och de fortsatte vara kritiska. Nej, det var ju inte bra. Så då la de ner den också. Vad gjorde de då? Då satte de tredje Aftonbladet. Så höll de på fram till fjärde, femte, sjätte, sjunde. Till 26 Aftonbladet. Då tröttnade kungen och statsledningen och sa nej, det här går inte. Vi får lägga ner det här projektet. De får väl finnas. Och på sikt så introduceras det i lagen. En ny lag om tryckfrihet. Och det är så, man kan titta på juridiska eller olika avdelningar inom juridiken. Vi hittar nästan sådana historiska exempel inom varje område. Skulle jag gissa. Nu är jag inte någon expert på juridik. Men vi kan ta fackliga rättigheter, vi kan ta rösträtt och så vidare. Så hittar vi de exemplen. Får jag bara fråga där? För att, det ska vara ett exempel på att civil olydnad. Men menar du att det var ett lagbrott? Det låter som att de kringgick lagen snarare i det här fallet. De haft en lag. Ja, det var väl, nu kan jag inte lagen på den tiden. Men
lagbrott, eller förlåt, civil olydnad är ju inte bara att man bryter mot lagen. Det kan ju också sätta sig emot regler och lagar. Då var det ju inte en demokrati som vi har idag, och kanske inte. Men det kan ju vara, i mitt fall där nätverket Ofog gjorde den här kampanjen avrustad, vi hade ju inte problem med lagen egentligen, utan med enskilda politiska beslut. Att vi exporterar vapen till länder där de används för att döda och lemlästa människor. Så på det sättet, liknande kanske, de tyckte att de skulle ha rätt i en Aftonbladet att kritisera statsledningen, så då gjorde de det. Och de hade ju inte rätten att finnas då, vilket vi har idag som tidning, eller hur? Eller? Ja, jag ska fylla på sig det här, men min poäng är bara att det låter som att det här var ett smart sätt av Aftonblads liksom aktivisterna, man kan kalla det för det, att fortsätta ut en tidning, inte samma tidning då, utan att bryta mot lagen. Och om man har den här synen att vi måste följa lagen, så behöver man inte tänka att man ska följa lagens andemening eller så och vara liksom allmänt ordningsam. Utan det kan just vara att just den här lagen som ändå är fastslagen, den är speciellt med just den. Så länge vi respekterar den, då kan vi liksom vara kreativa och försöka komma runt och sådär. Ungefär som att man ska inte ljuga, men kan man undanhålla sanningen lite, liksom trixa sig omkring sådär. Då är det inte lika illa alls. Det är just när jag liksom rakt på ljuger för någon, det är då förtroendet verkligen förstörs. Och samma här med lagen, att men bara man liksom, ja, och det verkar vara ett sånt fall då med Aftonbladet, att det snarare var en smart liksom kringgående manöver än ett lag. Fast de blev dömda faktiskt. Jag vet inte om det var nog inte grundan, men det var andra på tidningen som fick sitta av fängelsetid och böter och sådär. Okej, då fick vi en sån historie tillbakablick, och så fick vi både och från Kalle. Jag undrar hur till exempel Alva och Mia här, ser ni det som att har ni brutit mot de här lagarna för att ni har en egen inre moral? Det här är min liksom fördom i alla fall, varför man bedriver civil olydnad. Är det den moraliska kompassen, eller vad är det som har fått er till dessa handlingar? Jag blev lite sådär, när jag skulle förklara civil olydnad i början. För civil olydnad är ju som Martin också säger, att civil olydnad är ju inte enbart själva lagöverträdelsen. Just precis den sekunden då jag kliver över, klättrar över ett staket. Det är ju inte bara det som är civil olydnad. Civil olydnad är ju också att man före och efter tar ansvar för sina handlingar. Och att man ser det som man har gjort, till exempel klättra över ett staket, som en del av någonting större. Om man klättrar över staket eller inte, det är ganska oväsentligt i sig. Det som är intressant är ju varför man har gjort det och hur man kan rättfärdiga det. Och nu tappar jag vad jag skulle säga. Och varför kan du rättfärdiga det då? Ja, precis. Det jag skulle säga där var att moral, jag tycker nog kanske också att det inte bara är moral, det är nog lite logik. Eller för mig är det liksom väldigt logiskt att privatbilism, att alla människor sitter i varsin egen bil och kör bil, när man istället skulle kunna cykla eller gå, att det leder till klimatförändringar som leder till att människor i Kenya svälter för att det är så torrt. Det är väldigt logiskt för mig då. Jaha, okej, men om jag sätter mig framför bilen och den inte kan köra iväg, då hindrar jag också detta. Och alla människor kan ju tänka logiskt. Och det blir liksom väldigt, och det är det som är direktaktion och civil olydnad också, det blir väldigt logiskt. Istället för att man ska gå 15 olika omvägar, som är det som kallas för den demokratiska processen idag. Mm. Oj, det är så mycket tankar som kommer upp ut. Nu ska vi säga sammanfatta det här till någon slags bra analys som ni ska bära med er. Men jag tror också att det handlar både om på något sätt logik och moral. Till att börja med så tänker jag väldigt mycket att men så här, politik och beslut och lagar, på något sätt det viktigaste syftet det har är att skydda natur och människor på olika sätt. Liksom. På något sätt det som vårt samhälle är uppbyggt av på så sätt. Och när de inte förmår att göra det, eller snarare skyddar de starkare än de svagare, då så finns det anledning att sätta sig upp mot det. Så. Och det är väl framförallt det som skedde i Ojnare-fallet, som kanske sker i de flesta sådana här fall, där vi så tydligt såg att det var inte
dels var det inte en hållbar framtid som kom först, och det var inte människorna som kom först, och det var inte naturen som kom först, utan det var ett privat vinstintresse och en kortsiktig utveckling. Och då så var det tydligt att för att på något sätt för att det här samhället skulle överleva som samhälle, så krävdes det att det här stoppades, och då så fanns det ingen annan väg att göra det här på just då än att stoppa det handgripligen, och därför så på något sätt, för att fylla samhällets högre syfte, så krävdes det att vi bröt mot lagen. Och där så kände vi också det att vi hade kunnat vara i den där skogen och sitta på just det stället där vi satt och göra det helt lagligt, om inte de hade förvandlat den här skogen och sagt att det inte var skog längre, och sagt att det var industrimark istället, och att de skulle bryta där. Så att det var på något sätt att om inte det här hade funnits, om inte den här lagen hade funnits, om inte det här domslutet hade kommit, så hade vi kunnat göra den handling vi gjorde helt lagligt, men deras beslut och lagar gjorde det olagligt. Eller vad man ska säga, nu krånglar det in mig lite, men jag hoppas ni förstår. Så därför så vi såg ju det som, hade inte det här skett så hade det varit lagligt. Men nu så kom det här knäppa beslutet, och därför så tvingade de oss att bryta mot en lag på sätt och vis. Är det en ordningsfråga? Annars får du vänta lite. Jag undrar på hur samhället runt omkring, folket på gatan och medierna till exempel, har bemött och ställt sig till era aktioner. Och Alva, nu kanske du får fortsätta, för jag tänker att det är en situation där i Ojnareskogen var väldigt speciell. Där jag förstod att det var många som inte kunde visa och uttrycka sin sympati från början, men sen, ja, och som sen ledde till det som du beskrev med hundratals som var med. Så du får börja berätta lite om folket på gatan, som jag har valt att kalla dem, och mediernas syn på era aktioner. Ja, det var ju väldigt speciellt just för att, och vilket också gjorde det lite läskigt, så att det var 90% av dem som fick civil olydnad, som protesterade det här, hade aldrig gjort det förut. Hade aldrig kanske ens demonstrerat förut, aldrig engagerat sig på det här sättet förut. Och det var ju lite läskigt för oss som trots att hade engagerat oss förut och demonstrerat, för att vi fick på något sätt lite extra ansvar för att ta hand om de här människorna, eller att berätta vad vi skulle göra, vad det kunde få för konsekvenser, få de här människorna att ta ett genomtänkt, göra ett genomtänkt beslut helt enkelt. Och det var såklart läskigt, samtidigt så berördes jag väldigt mycket av de här människorna som trots allt gjorde det, som jag förstår det. Och trots att de inte hade gjort det förut, och trots att de var osäkra och kanske tidigare inte hade ens vågat säga att de var emot det här kalkbrottet, för att det var en så känslig fråga i bygden, faktiskt ställde sig upp och gjorde det. Och det började väl långt innan de egentligen gick till orden, att de faktiskt kanske gick ut i media och sa det här, eller att de bara vistades i vårt läger så att någon granne kunde se dem eller sådär. Det var ju ett stort steg för dem redan från början. Och sen så tror jag helt enkelt att det blev så uppenbart för alla att om inte fler engagerade sig, så skulle den här skogen snart vara borta. Och det tror jag, det gäller väl både för oss som engagerade förut och de som var väldigt nya, att de insåg att det fanns inga andra än just de som bodde där och som var engagerade just då, som skulle kunna göra det. Och också det att det skulle ge så otroligt mycket extra tyngd åt den här frågan om de som faktiskt skulle beröras av det ställde sig upp och stod emot. För att vi som kom dit och inte kom från Gotland blev ju ofta beskyllda för att vara sådana här fastlandsungdomar som kom dit och giddrade med deras affärer. Och jag tror då att många lokala som bodde där insåg att det var då det skulle vända om de ställde sig upp och sa ifrån. Sen jag bara ska säga en sån snabb grej kring vad media sa mycket. Och som man väldigt ofta får höra, så är det här väldigt klassiska att varför sätter ni er upp mot, tror ni inte på samhället? Tror ni inte på lagen?
har ni inget förtroende för våra politiker eller våra lagstiftare? Ja, men, och så vidare och så vidare. Har ni inget förtroende, har ni ingen tillit? Vill ni inte leva i det här samhället? Så vidare. Ungefär så. Och det tycker jag är väldigt intressant. Dels är det väldigt historielöst, precis som både Mia och Martin har tagit upp. Att det är ju i princip civil olydnad som kanske allra mest har utvecklat vårt samhälle faktiskt. För att de allra sämsta lagarna som har förtryckt mest och gjort, gjort sämst för samhället har ju på något sätt nötts bort av att människor har satt sig emot dem på det här sättet. Och jag tycker också att det är ett väldigt konstigt sätt att se på det här med att så här, har ni ingen tillit eller förtroende till samhället? Det blir på något sätt som att tro att samhället, precis som Martin sa, är det här väldigt statiskt. Att det är så här, okej, civilrollen har varit bra hittills, men nu har det utvecklats till det här perfekta som inte kan förändras. Det är liksom hit, men inte längre. Det är så här det alltid ska vara, perfekt och bra. Liksom. Vilket är ett jättekonstigt sätt att se på det. Det är som, verkligen som att historien är bara bakåt till nu. Det finns ingen framtid, vi kan inte utvecklas. Och det är väldigt korkat, måste jag säga. Och jag tycker att det är på något sätt, jag tror att en väldigt viktig del av att förstå civilonet är att på något sätt att förstå att historien går vidare. Vi är bara liksom, vi är inte ens i mitten, vi är i början. Liksom. Det finns en framtid, det är ju den vi skapar på många sätt genom att nöta bort de här dåliga lagarna och begå civilonet på något sätt. Vad fick jag för reaktion? Jag blev förvånad, jätteförvånad att det inte kom mer negativt. Det känns väldigt orättvist, för jag vet att de som håller på med engagemang mot rasism och för feminism, de får ju jättemycket skit och fruktansvärda hot och mejl och telefonsamtal som är helt förskräckliga. Jag fick ett lite fick jag. Det var för en som jobbar på fabriken som sa, men det var väl lite onödigt att ni kom där och hamrade sönder. Jag hade jobbat på det vapnet flera veckor. Men väldigt milt då, som ni hör. Och annars var det bara, vilket var en fröjd, särskilt när man sitter i fängelsen och har jättemycket kontakt med vänner och nära och kära, att få jättemånga brev som bara var jättepositiva. Det var den största glädjepunkten på lunchen med kaffet där man tog tag i de här breven. Och speciellt var det folk som sa eller skrev, jag hörde om er aktion, det inspirerar mig till att bli engagerad i X och Y och Z. Det kanske är det största värdet av den här typen av aktion, i alla fall för mig, att få folk engagerade. De behöver inte hålla på med civil olydnad, men att vara engagerad för ett bättre samhälle. Det tror jag med mig som det kanske viktigaste. Ska jag säga någonting om detta då? Jag har ingen egen erfarenhet. Det var apropå detta och det vi pratade om nyss, så slår det mig att man kan ju... jag antar att man kan drivas till civil olydnad då, eller välja det som... strategi, just som strategi, alltså att man är ute efter just reaktionerna. Det spelar roll hur folk reagerar. Det här känner jag igen liksom från när jag själv såg mig som aktivist mer. Att, men hur ska vi lyckas med det här nu då? Olika möjliga vägar att gå, hur kommer liksom media skriva, hur kommer folk reagera av det? Det är taktiska. Och det är ju det som den här frågan berör, liksom, hur reagerar folk då? Och hur ska det påverka oss kanske i framtiden? Men sen kan ju också vara mer liksom en samvetsfråga. Man kan inte skilja civil olydnad från liksom samvetsvägran och så. Eller kan man ju tycka att de är ganska snarlika. Ordet kommer ju från Thoreaus bok, var det 1848 väl, civil olydnad. Där han pratar mest om att vägra betala in skatt för att skatten gick till krig. Och att upprätthålla en stat som försvarade slaveri. Och det var för honom mycket liksom en samvetsfråga. Jag kan inte med att ge pengar till den här staten. Liksom jag just. Sen om det hur andra reagerar på det, eller en effekt, eller startar någon rörelse eller sådär, liksom, det var andra hands frågor. Det kan jag tänka mig också är, jag pratar om det här motivet, du frågar de här våra civila olydnadspersoner här, liksom, vad är det som driver er? Och där kan man tänka olika. Och ibland kan man baka in i definitionen till och med av civil olydnad. En del teoretiker har sett vill göra det, att men,
det måste vara liksom ett sånt här liksom mer ädelt eller mer samhällsliknande motiv liksom. Det får inte vara för taktiskt. Ja, vad vill du säga? Det är så, människor i Sverige är så fina för de är så laglydiga. Det är liksom så här, man går inte mot rött och man har på sig säkerhetsbältet och människor är så otroligt inkörda i jag tror att det kanske någonstans grundar sig i det svenska folkhemmet, att här har vi våran trygga stat och det här är rätt. Men samtidigt så handlar ju också civil olydnad om, man kan fråga liksom vem som helst här så att, ja, men tycker du att det är fel att människor i Pakistan får sina hem bort flushade av floder för att det regnar så mycket så att floderna stiger? Och de flesta säger, ja jo, det är ju inte så himla bra. Ja, men vet du att inrikesflyget, det leder till jättehöga utsläpp av klimatgaser? Jo, men jag vet det. Ja, men vad bra, kom så går vi en aktion mot inrikesflyget då. Det är liksom, den blir logiken igen. Att de flesta människor, det som vi som sysslar med civil olydnad, de flesta människor tycker att det är bra. Eller man kan fråga vem som helst också. De flesta skulle liksom säga, om fråga vem som helst, tycker du att det är bra att USA övar på att släppa bomber i Sverige? Ja, de flesta människor tycker ju att nej, det är ju inte så bra. Ja, men vad bra, men kom så går vi och gör en aktion mot det då. Men där liksom, då är det någonting som folk bara, ja, först är de så, ja, jo, men jag tycker det är jättefel. Och sen, ja, men vänta nu. Nej, men det kan vi inte göra. Men varför kan vi inte göra det? Och jag tror att media hänger också med lite i den här laglydigheten och vad som blir att utmana staten eller utmana det som alla människor i Sverige eller många människor säger. Så där, ja, men lagen är lagen, den är skriven i sten, så är det bara. Media är väldigt duktiga på att följa det och vara väldigt kritiska och eller inte ens ta upp det som faktiskt är intressanta i det här. Var ligger moralen bakom civil olydnad? Eller vad är egentligen orsaken till att man bryter mot lagen? Coolt. Ja, jag tänkte ställa mig upp nu så ser jag er allihopa. Och så viftar ni och så samlar jag in och kommer ihåg vilka som vill ställa frågor. Och så ställer jag, inte min sista, men liksom, ja, jag släpper in er nu. Men du var inne på det, Martin, att du är liksom glad när dina aktioner sprider en vilja till engagemang hos andra. Och det tänker jag också är en kärnfråga för miljökaféerna. Hur kan man få fler engagerade och motiverade att vara med i samhällsutvecklingen? Så, ja, kanske utifrån egna exempel på hur ni själva blev engagerade, men vad har ni för idéer på? Hur kan vi få fler människor att bli engagerade? Skulle du få vifta nu? Eller? Ja, nu får du vifta. Ja, då har jag satt upp dig. När jag först kom i kontakt med civil olydnad, det som jag berättade i början också, att jag var så här, wow, shit, man kan faktiskt göra direktaktioner. Man kan direkt vända sig mot vad som är källan till ett problem, och att det var liksom som en knock i mitt huvud, att det är också ett sätt att jobba på. Och det är ett sätt bland många, det finns jättemånga olika bra sätt för samhällsförändring, men det är ett sätt att göra så. Och vad jag tror att klimatrörelsen och miljörörelsen behöver är mer direktaktion. När omställningsrörelsen som pågår i Sverige och i världen är helt fantastisk, hur man tillsammans kan dela på bilar, hur man tillsammans kan odla grönsaker och hur man tillsammans kan dela på grejer istället för att köpa nytt, det är väldigt fantastiskt. Men det är liksom, det tar rätt lång tid. Människor dör till följd av klimatkatastrofer i andra länder. De hinner liksom inte vänta på att våra morötter ska växa, utan det behöver ske någonting nu. Och jag önskar att fler människor kunde inse det, att det är skitbra att jag odlar morötter, men det räcker liksom inte. Hur kan jag jobba mer direkt med demokrati och samhällsförändring? Ja, jag tror det är viktigt att bjuda in varandra till saker. Jag har sagt att många som är engagerade i olika föreningar eller nätverk eller grupper som håller på med samhällsförändring, att bjuda in varandra. Jag menar, ni gör ju säkert det redan, men att tänka på det när man träffar kompisar eller personer på buss eller någonting.
Ja, ska inte du vara med här? Vi har, och vara konkret också tror jag på. Vi har möte klockan 6 på måndag. För det kan ju, och jag tror på det, att man kanske inte börjar till exempel med att blockera grävmaskiner i Ojnässkogen eller hamma på vapen. Man börjar kanske i en förening på ett möte där man tittar på en film eller någonting. Och så går det successivt i bästa fall. Blir man mer insultad och lär sig mer och bildar grupper där man kan sedan göra aktioner och kampanjer på olika sätt. Så det tror jag. Och det tänkte jag, jag menar, jag gissar att de flesta av er är här från stan. Så vad händer i den här stan? Det kan inte jag svara på, men det kanske ni kan göra. Kanske har några inbjudningar till och med. Till de som inte redan är jätteupptagna med andra med engagemang. Alva? Ja, jag tror också jättemycket på just det där och det där. Ja, vad skulle jag säga nu? Jo, jag tror så här att vi är ju, vad ska man säga, vi som är engagerade och hela den här rörelsen av människor som vill jobba för en bättre värld är ju stor och fin och bra. Men den är jätteliten jämfört med hur stor den kommer att bli, tänker jag. Och det tror jag lite är problemet just nu, men som jag ser som en potential. Att problemet just nu kan vara att på ett håll har vi liksom så här, ja, med de som håller på med civil olydnad, oj, jättefarligt, aktivisterna. Och sen har vi på något sätt, sen finns det såklart en grupp däremellan det, och det är många av oss och sådär. Men sen är vi också den gruppen som på något sätt har blivit itutade det som vi ofta blir itutade i samhället idag. Vilket är helt naturligt, för att man vill ju tro på det som politiker och företagsledare och sånt säger till dem. Nämligen att så här, det är lugnt. Så här, just det här, vi kan lite det här odla morötter, ta det lugnt. Odla morötter är ju en bättre steg av det. Men att man tycker att det är så här, ja, men hur kan jag öva ut med makt? Okej, det kan jag göra genom konsumentmakt. Så här, typiskt sån grej som man ofta blir tillsagd att om du vill ha någonting att säga till om så kan du köpa rätt kaffe. Eller typ du kan få makt genom att du skaffar dig en position, typ bli politiker eller utbilda dig eller något sånt i den stället. Vilket jag tycker är väldigt, väldigt destruktivt. Att det är ofta de två, och så glömmer man bort att berätta om medborgarmakten, vilket kanske är vår viktigaste makt som personer. Så. Och den största medborgarmakten får vi genom att, just som Martin och jag har sagt, liksom att vi samlar ihop de här medborgarmakterna liksom, till en större rörelse. För då, det är då vi på allvar kan utmana de här liksom, traditionella makterna i samhället, det vill säga politiker, företag och så vidare. För om vi hela tiden uppmanar just till att så här, inse den här medborgarmakten och de rättigheter och skyldigheter vi har som medborgare i demokratiskt samhälle, då kommer den här rörelsen att bli större, och då kommer civilolydnad bli en mer naturlig del av den här större rörelsen istället för någon slags extrem, och sen har vi de som köper färdfritt kaffe på andra sidan. Det är liksom, jag tror att det behövs mer liksom, att det blir en större rörelse där civilolydnad blir en helt naturlig integrerad del liksom, av att man hela tiden engagerar sig fast på olika sätt. Jag svarar på det också, fast jag inte är inbjuden som aktivist då. Frågan var, hur ska vi få folk att engagera sig mer? Alltså dels tycker jag att det är ju bra att det finns en väldig variation liksom, i olika sätt, saker som man kan göra och engagera sig i. Både typer av medel, alltså allt från civil olydnad till protestlistor kanske kan vara aktiva ibland då, för de presenteras vid rätt tillfälle och sådär, eller skicka brev eller sådär. Och allt däremellan, liksom, att det är väldigt, både i metoder och i liksom, inriktningar. Och att vara glad över att det är härligt att folk engagerar sig liksom, i de här globala rättvisefrågorna. För att jag tycker i och för sig att naturen är viktigare liksom, än människor, men det är ändå bra. Och tvärtom. Så det är väl en sak, liksom, att bejaka den här variationen och så, och stötta varandra kanske. Och sen tänker jag att liksom, inse, för de som är engagerade, inse att det är jobbigt att engagera nya. Och liksom, lära de saker och välkomna dem in i sin organisation och sådär. Men det är väl välbekant problem för de som redan är liksom engagerade. Men att verkligen se det, att det är ett svårt val. Men ska vi som redan är med nu då och ha koll på läget göra någonting? Eller ska vi lägga vår energi på att aktivera eller entusiasmera andra? Allt från att ha liksom öppna medlemsmöten till att skriva insändare och sånt där. Och det är liksom en kostnad som man bara måste räkna med. Ja, tack. Då ska jag ta den här. Och så får du ställa en fråga. Ja, får börja.
Jag tänker hoppa över dig, för du sa att du får börja ändå om det går bra. Du, ja. Jo, det är för att du har talat idag och det har inte denna hand. Farsa? Ja. Jag tänkte bara kort och skönfullt ställa frågan vilka förebilder ni har inom civil akord. Eller civil olydnad. Ja. Ja, de är många. En av dem som en som är fortfarande i livet heter Kathy Kelly. Många har hört talas om henne. Nej, det är inte många. Ja, hon är inte så känd, men hon är en av de mest, tror jag, samhällsaktiva människorna på den här planeten. Hon driver någonting som heter Voices for Creative Nonviolence i USA och jobbar mycket med Afghanistan. Hon var med och trotsade blockaden mot Irak som var, ni vet, på 90-talet som ledde till döden. Kolla upp henne, Kathy Kelly, på nätet. En bra kvinna. Jag tänker lite. Mina förebilder, för det är nog i plural, det är nog dels alla människor som jag jobbar med eller har jobbat med samhällsförändring. För att allting som jag kan ha om samhällsförändring och civil olydnad har jag lärt mig av andra. Och det är så fantastiskt att vara med i den kreativa processen som det innebär att göra en aktion. Och också alla människor som jag möter och får diskutera. Jag blir liksom jätteinspirerad av alla er att ni har kommit hit och det är jätteroligt. Men en civilolydnadsaktivist som jag tycker är skitcool, det är en kvinna som heter Angie Selter som kommer från Storbritannien. Hon är i 60-årsåldern och har hållit på med aktivism större del av sitt liv. Och hon har också föreläst en del om hållbar aktivism, hur man kan vara aktivist hela livet. Hur man kan jobba med olika saker och liksom ändå hela tiden komma tillbaka till vad man tror på och varför gör jag det här. Och hur man också kan kombinera det med ett annat liv, med jobb eller ett hus eller en trädgård eller familj. Och då, jag var så peppad av henne för att hon föreläste om det här hållbara aktivism och så pratade vi om vad gör man när man liksom bara tappar sugen och så här, men allt går ju ändå bara åt helvete. Då sa hon att jo, men det är en bra grej, det är liksom att byta inriktning efter ett tag. Jag har jobbat både med klimataktivism och med fredsaktivism. Och för mig har det varit väldigt bra, för att de metoderna som jag har lärt mig att arbeta med kan jag använda i båda rörelserna. Men när jag har jobbat väldigt aktivt liksom med fredsrörelse ett tag, då kanske jag vill hoppa in och jobba med klimataktivism ett tag. Att jag byter fokus lite grann. Båda sakerna och också en massa andra saker tycker jag är intressant och viktigt. Men det ger mig kraft och energi att fortsätta jobba fast med en annan grej ett tag. Så Angie Selter, hon... Vad heter hon? Angie Selter. Angie Selter. Ja. Hon är fritt häftig. Oj, jag får göra en snabb liten lista här. Dels vill jag börja med dem som sitter runt mig just nu. Skitcoola människor som har inspirerat mig. För att jag är lite nyare där, så jag tycker det är häftigt. Och sen så skulle jag vilja säga alla de som har befunnit sig uppe i Kallak den här sommaren, eller Gallok, har inspirerat mig otroligt mycket och så här, ja, bara starkt med varje jag har läst om dem, vad de gör. Och kanske speciellt samerna som har kämpat för sin mark och sitt vatten, otroligt häftigt och starkt. Och så om jag ska säga något så här som jag kanske läste om när jag var liten och så, när jag drömde om att bli aktivist, så vill jag nog dels få säga ett klyschigt och säga Rosa Parks, för att hon, jag läste väldigt mycket om när jag var liten och jag tyckte att hon var väldigt häftig och så. Men sen skulle jag också vilja säga en annan kvinna som heter Bernadette Devlin, som, jag vet inte om ni någonsin känner igen henne. Nordirland. Precis, ja, vad roligt. Det är sällan hon gör det. Jo, vilket var en av dem som kämpade emot när Storbritannien, vad ska man säga, ja, Nordirland hörde ju till Storbritannien, nu vill jag säga historielektion samtidigt, och gör det väl fortfarande så, men då på den tiden så var väldigt mycket av många av de katoliker som bodde där väldigt förtryckta, så. Och de ställde sig upp och protesterade. Och då kom då sån här stor, stark brittisk militär, där fallskärmssoldater. Och i princip, det var när ni kanske hörde om den blodiga söndagen, kom och sköt ner dem. Och Bernadette Devlin var en av de starkast lysande människorna som stod emot och
la upp barrikader och kämpade mot de här militärerna som kom dit och sköt ner. Hon är en väldigt häftig människa. Vill du, Kalle, kanske har du någon... jag tänker att flera har sagt att, att civil olydnadsaktioner har lett till förändringar av lagar. Har du någon sån som du tycker att det här var baske mig bra gjort för vårt nutida samhälle? Ja, det borde jag knacka på, men det gör jag inte nu. Mm. Ja. Utan det är väl de här självklara liksom. Mm. Alltså King och så vidare. Men det är jubileum ju för Martin Luther King här i dagarna. Så jag tänker på det. Och det var ju väldigt, väldigt framgångsrik liksom, rörelse från den amerikanska civil rights movement. Men nej, jag har inget mer sådär speciellt, så att jag är speciellt finurligt eller smart eller så, förutom de mest kända. Mm. Jo, du sa, Alva, att när du fick några frågor, tror ni inte på samhället? Var det så? Men då skulle jag säga att det är ju just det ni gör. Ni tror på samhället, att det går att påverka och på de som hänger med. Annars så skulle man ju inte alls vara olydig eller lydig, utan bara lydig. Men nu tror ni på samhället, eller vi, och vi gör de små olydnadstrick vi gör. En liten grilla morot kanske. Och så det var det ena. Men sen tänkte jag då hur man får med folk. Uppe i Luleå. Ni hade väl gatuteater och försökte få med lulebor mot de här övningarna, bombövningarna som är gått på 4:e året nu. Utan att så många värst vet det än fortfarande. Men inte så många lulebor med. Men kan ni lära av ojnare på något vis att ha möten, lite blygsammare möten, lite försiktigare möten. Kanske luleborna vågar sig dit så att det även blir en lokal opinion. Det är min fråga om ofog i Luleå. Kan lära av ojnare. Jag kanske ska förklara lite igen. Annika pratar om NEET. Det är Europas största bombövningsområde över land som ligger i Norrbotten. Och NEET, det används frekvent av andra länder för att öva på bombfällning och stridsflygning. Och Fredsverket OFOG har flera år i rad haft läger i Norrbotten för att protestera mot de här övningarna. Vi har jobbat på många olika sätt, manifestationer, vi har delat ut flygblad, vi har gjort gatuteatrar, vi har haft torrmöten och vi har också gjort civilolydnadsaktioner. Vi har gått in på det här bombövningsområdet för att protestera och säga här kan ni inte väva på krig, för det leder till att ni kommer döda människor i andra länder. Det finns en grupp, en jättebra grupp i Luleå som heter NATO ute i Norrbotten som träffas och jobbar kring de här frågorna. Men det är precis också som Annika säger, att det har varit svårt att mobilisera folk i Norrbotten kring det här. Och vi har försökt, för det har varit liksom att vi har varit många som har kommit från andra delar av Sverige för att protestera. Vilket är bra på ett sätt och dåligt på ett annat sätt. Men vad som har varit svårt i Norrbotten och också som vi har försökt att föra en diskussion kring, det är ju vad ska vi ha istället? I Norrbotten så är NEET, det här bombövningsområdet, det är en arbetsplats för många människor. Det finns inte så mycket jobb i Norrbotten, man måste liksom hålla fast vid de jobben som finns. Och jobb är ju något som är väldigt väsentligt för människor också, man måste ha jobb för att överleva. Och också lite kring jobb, har vi försökt föra diskussion kring vad ska vi ha istället? Den fantastiskt vackra naturen där det här stora bombövningsområdet finns. Men ja, det har liksom det har inte varit så konkret, tror jag, som Ojnarskogen har varit. Det har inte varit så konkret. Människor vet liksom inte ens vad som bor i Norrbotten vet knappt vad NEET är för någonting. Många människor. Och den här kopplingen, jag tycker på ett sätt att den är väldigt konkret, men den är ändå lite längre. Den här kopplingen att USA övar på att släppa bomber här, det leder till att människor dör i Afghanistan. Den kopplingen har inte varit lika logisk som vi hugger ner de här träden, då försvinner den biologiska mångfalden i Ojnareskogen.
Och att de här andra grejerna, jobben till exempel, eller vad skulle vara, det är väl bra att det används i alla fall, det är ju ändå bara skog, har liksom kommit före, så det, ja, jag och Alva kanske måste utbyta lite tips och idéer sen. Jag vet inte om du håller med mig, Martin, du har ju också, vi har jobbat tillsammans i Norrbotten mot NIT. Jag kan bara nämna att på andra platser i Sverige där svenska försvaret övar, som vid Vättern där jag bodde tidigare, där är ju väldigt folklig uppslutning mot de här övningarna. Folk som, många som aldrig har varit engagerade tidigare, nu samlas i jättelika skara faktiskt i förhållande till vad vi brukar samla i fredsrörelsen. Men vad är skillnaden då? Ja, det är nog det som jag har pekat på. För där är det ju vattnet som är i fara, förgifta vattnet, det är ju det vi lever av. Och det blev väldigt konkret påtagligt. Det kan påverka vad det är liv. Och det är lättare att greppa än livet i Afghanistan. Det tror jag är stor skillnad. Jag tänkte bara skjuta in jättekuriosa. Att kalken i Ojnareskogen antagligen var tänkt till att användas i reningsprocessen av stål för att antagligen bli vapen. Så att allt hänger upp. Allt hänger upp. Fråga från främre raden. Ja, jag tänkte på, ni nämner alla demokrati. Och jag tänker att många skulle kunna ha invändningen att det är antidemokratiskt eftersom att politiker är folkvalda. Och då bryter ni mot lagen som majoriteten har röstat fram. Och andra som har andra åsikter, typ kan bränna ner en flyktingförläggning till exempel för att man är emot invandring och sådär. Och vad ger er rätten att bryta mot lagen? Tack. Men först. Kalle kanske. Vad? Åh oh gud, jag blir liksom alldeles pirrig i magen och jag vill bara pussa er allihopa. Det är så roligt att vara människa och det är så roligt med civil olydnad, det är så roligt att träffas och diskutera, för att allting är ju förändligt och vi är ju liksom människor och det som är så spännande är ju att ingenting är ju konstant. Vad är demokrati för någonting och vart går gränsen för demokrati? Vad jag tänker mycket kring demokrati är, vart går gränsen för demokrati? Finns det liksom en osynlig linje vid Sveriges gränser att säga, ja, men demokrati, det är det som händer här inne? För hur demokratiskt är det att i Sverige så är det lagligt och helt okej att flyga inrikesflyg mellan Stockholm och Malmö? Helt okej, och det leder till jättestora utsläpp av klimatgaser. Och det är liksom demokratiskt att göra det. Men det här leder ju också till att människor i andra länder drabbas av klimatförändringar. Hur demokratiskt är det? De handlingar som jag gör i min vardag, eller de handlingar som våra politiker gör, kanske är demokratiska i Sverige, men hur demokratiskt är det ur ett globalt perspektiv? Eller också i Sverige så är det liksom okej att tillverka vapen. Det är demokratiskt att tillverka vapen i Sverige. Men hur demokratiskt är det att tillverka vapen i Sverige för de människor i Afghanistan som dödas av vapnen? Varsågod. 2008 då, jag skulle göra avrustningsaktionen, så tittade jag lite på vad de olika riksdagspartierna tycker om civil olydnad. Och det förvånade mig hur positivt flera av dem, till och med Kristdemokraterna och även två till, tycker att civil olydnad är en viktig del av demokratin faktiskt. Och de är inte ensamma av det. Kalle får rätta mig om jag har fel, men John Rawls, en av de mest ansedda filosoferna i världen, är det inte det, Kalle? Ja. Jo, det ska jag säga. Ja. Skriver en av hans bestsellers att civil olydnad kan faktiskt stärka demokratin, för att civil olydnadsaktioner sker oftast när det är något missförhållande i samhället. Någon fråga som väcker någonting i människorna, det är någonting som är snett. Och i bästa fall så gör civil olydnad någonting åt detta så att förhållanden förändras. Och då blir efter det demokratin starkare, för då har någon slags balans eller ett schysstare samhälle uppstått. Och då blir det starkare och ja, mer demokratiskt faktiskt efter det. John Rawls heter han.
en, vad heter den boken? En teori om rättvisa, kan det vara så? Ja. Ja. Vadå? Den boken som han lägger ut den här texten. En teori om rättvisa. Jag tror den skriver 70-talet, inte det? 71 eller något sånt. Ja. Kallar vi lugn? Ja, alltså om det så kan jag bara hålla med förstås att det är många, inte bara svenska riksdagspartier utan även filosofer som tycker att det har en viktig funktion med civil olydnad. Sen var ju Rawls definition av civil olydnad ganska snäv sådär. Att det krävs som ganska mycket, det ska räknas som civil olydnad. Till exempel ska man liksom ha någon sorts hänsyn till att det kan finnas olika problem med olika minoriteter som liksom har i princip rätt att protestera genom att inte följa lagen. Men då måste de göra liksom avväga så att det blir lagom mycket liksom på olika håll så att inte alla protesterar samtidigt. För det är också väldigt mån om att det ska vara stabilt liksom ändå så här, och välordnat på något sätt. Så det ska vara liksom lite lagom sådär. Men absolut att det är en viktig funktion ändå. Tänkte jag bara säga att men det, och för Rawls ska ju det ska också förstås vara liksom rätt. Alltså det ska vara, man ska ha skäl för det här och de ska bottna i rättvisa. Just, det måste vara just rättvisa skäl också för Rawls. Det är också en snävare, det får inte vara några andra liksom behjärtansvärda skäl då. Men även om man tolkar rättvisa ganska vitt. Så då har man ju sagt att det civil olydnad är liksom gott på något sätt, att det är positivt. Och frågan vi fick här var ju liksom, men hur demokratin och det här, varför får ni göra så här och varför får inte folk bränna ner flyktingförläggningar till exempel? Och att bränna ner en flyktingförläggning kanske man till exempel kan göra för att hindra invandring, vilket man tycker då förstör den svenska kulturen, vilket drabbar framtida generationer av svenskar. Så då skulle man kunna ta liksom att agera i den framtida svenskarnas namn som inte heller har någon röst. Så att det kan finnas sådana liksom skäl som kanske i panelerna inte skulle tycka att det där är inte så bra, liksom att det skulle jag inte ställa mig bakom. Så det är lite en principfråga. Är det så att alla har liksom rätt att agera efter sitt samvete? Eller bara vi rätt som har rätt? Liksom, som har rätt moral? Och där säger jag väl det senare egentligen, tror jag själv. Att, ja, men det, ja, man, det är rätt om man gör rätt och fel om man gör fel. Liksom. En kort fråga också. Civil olydnad. Har jag förstått det rätt? Det ska vara, man får inte använda våld mot människor. Och, ja, att bränna ner en flyktingförläggning är kanske över den gränsen i definitionen. En tom kan vi väl anta. Ja, det är en tom, just det. Men vad som också är del av civil olydnad, det är ju att det man skapar en möjlighet att diskutera. Alltså när En civil olydnadsaktion tar ju inte heller slut bara när man klättrar över staketet. Den fortsätter ju också när man sitter i rättssalen. När jag sitter och argumenterar för varför jag har gjort det jag har gjort. Och lägger upp bevis efter bevis varför jag har befog att göra det här. Och där kommer ju också liksom demokratin in. Att lagar inte huggna i sten. Men demokrati är ju också att vi kan diskutera saker. Och det är ju en så stor del av civil olydnaden att vi faktiskt det är ett sätt att skapa möjlighet att diskutera. Man kan ju tolka icke-våld väldigt snävt eller på en slags miniminivå att man ska riskera andra människors eller djurs liv. Men man kan också tolka det lite mer generöst, och det gör vi som står i Martin Luther Kings och Gandhis anda. Att det krävs också vänlighet och respekt. Och ett exempel på det är när Gandhi gjorde sina första aktioner i Sydafrika, för han hade ett jobb som advokat där. När han hade blivit fängslad för att kämpa för rättigheterna för sitt folk, det gäller den indiska minoriteten där. Så tillverkade han ett par sandaler som han gav till hans huvudmotståndare Jan Smuts. Och Jan Smuts sa efteråt någonting i stil med: jag är knappt värdig att ha dessa skor gjorda av en sån framstående man. Så att det finns någonting, eller det bör finnas tycker jag i icke-våld, någon slags försoningsprocess också. Det är inte bara att göra en tuff aktion eller slå till liksom mot det man tycker är fel, utan
vänlighetsaspekten och en önskan om att vi ska kunna leva här alla tillsammans på något sätt. Ja, få ihop det på slutet också. Och där funkar inte riktigt att bränna ner en flyktingförläggning i det, tänker jag. Och kreativitet och humor är ju otroligt vinnande koncept och gör civilvården så himla mycket roligare och bättre. Då har vi tid för en kort fråga som panelen ska få göra kort inlägg på. Du, vad är sugen på den? Ja. Bollen, om jag inte ser någon annan hand här, så får min kollega, kan vi säga, ordet. Ja, jag tycker att... Håll den här. En fråga, hur kan Sverige lära sig att lyssna bättre på olika aktörer och kritiska röster? De här rösterna är ju positiva. Man försöker att... Håll den här. Man försöker att samarbeta och komma fram till någon positiv slutsats. Så att det är en form av vetorätt som man försöker att ta sig. Och vi kan ju fundera på hur Sverige kan införa det i lagen. Så att det inte är olagligt. Alltså en negativ aktion är när man bränner ner en flyktingläger och man... ja, det här är ju som positivt. Kan man se en skillnad kanske i lagen. Så. Göra civil olydnad laglig. Göra civil olydnad laglig. Ja, Kalle. Ja, det skulle väl vara, det går ju inte på ett sätt då, för det ska ju just vara liksom lagbrott. Men man kan också, alltså, som inte bara... Inte svara på frågan, man kan också laborera med hur ska man bestraffa civil olydnad. Där kan man eventuellt, det finns olika traditioner i olika länder, jag kan inte riktigt, jag vet bara att det är olika. Men man kan ju se det som att det ska liksom bestraffas lite, det ska ses med blida ögon. Man har gjort en samhällstjänst om man följer den linjen då, som Martin var inne på det. Att jag har liksom riskerat min egen välfärd här då och det ska bedömas då som ett förmildrande avsnitt. Men om man tvärtom tänker att nej men straff är till för att avskräcka, då kan man tycka att de här principiellt motiverade liksom lagbrotten, de kanske behöver avskräckas extra mycket. Folk är extra motiverade liksom att rädda världen så, än att bara få egen nytta. Och då kanske straffen borde vara starkare. Men det bara, där kan man också liksom elaborera med olika, det är lättare att tänka så där, tänker jag, att det, man kan liksom få en annan praxis eller en annan liksom lagutrymme. Det är brist på, det är en brist på i samhället, om det, som jag tänker. Alltså det finns ju redan en laglig civil olydnad som heter civilkurage. Och det där är ju lite intressant, vart drar man gränsen mellan? För civilkurage, det är ju det bästa och finaste som finns i Sverige. Det tycker ju alla människor i hela Sverige. Men vart, ja, jo, man har den här lilla petitessen att man bryter mot en lag, men vart går liksom gränsen? Civilkurage handlar ju väldigt mycket om moral. Men det gör ju civil olydnad också. Det, ja. Jag stannar där, jag ska fundera lite. Men det var liksom min tanke, första tanke. Ja, jag vet inte exakt om jag förstod frågan eller hur jag ska tolka den. Men jag svarar nu. Göra lagligt. Göra. Kan man göra civil olydnad lagligt? Ja, nej, det tror jag inte. Men eller jag tror att det kommer alltid, det borde ju på något sätt att motverka, eller sidorna, det kommer ju alltid vara olika i olika fall liksom, och det är på något sätt själva aktionen att bryta mot någonting som är fel som är sidorna, tänker jag, så därför så blir det på något sätt konstigt att göra det lagligt. Men det jag kanske vill säga som jag bara så här kuppar in i den här frågan då. För jag har inte fått prata gruvor överhuvudtaget idag, så att jag är lite ledsen. Men det jag tänker säga då är att angående det här att låta intressenter komma till tal och låta alla få prata och liksom göra det, på något sätt bygga in det här i systemet mer och i lagarna mer än vad vi gör i Sverige idag. Så jag har tänkt mycket på det just vad det gäller gruvor och vad gäller den fina minerallagen, som är ett exempel på en sån här lag när det inte gör så mycket att vi kanske har bra lagstiftning på ett håll som pratar om diskriminering, att alla ska få komma bra till tal, så att vi har bra miljölagstiftning på ett håll som pratar om att vi ska värna miljön på olika sätt. När vi har en annan lag
som bygger på andra värderingar. Så. Att det behövs mycket mer i Sverige att vi faktiskt integrerar in. För vi har ju trots allt mycket bra lagar på olika håll. Men det finns också väldigt många andra lagar som är sådana här. Som till exempel minerallagen som är rena exploateringslagar som liksom gjordes från början. För att just människor inte skulle kunna få komma till tals. För att det skulle vara en som bestämde och för att det skulle kunna drivas igenom så snabbt som möjligt. Och då spelar det liksom inte så stor roll hur mycket bra lagar vi har på andra håll när vi har en sån här gammal lag som värnar helt andra intressen. Så det tänker jag är mycket det handlar om, just att så här, vi måste ju få in det överallt. Vi kan inte ha såna här gamla lagar från 1600-talet som bygger på kolonialism och diktatur. Det funkar liksom inte. Och det är ju någonting som vi ska i Sverige idag. Det är inte många som känner till. Det är lite sjukt. Du får säga. Som Kalle var inne på, lagen är ju förmån för tolkning. Så att man vet ju inte när man står i domstol om man ska bli dömd eller inte. Men så är det med alla brott. Och hittills så är vi som håller på med civil olydnad i Sverige blir ofta dömda. Men i England så är det annorlunda. Där Angie Salter, den här fantastiska kvinnan, hon var med i en plogbilsaktion. En grupp, Seeds of Hope, som om jag minns rätt här, så nedrustade de ett stridsflygplan som skulle skickas till Indonesien. Och detta var under folkmordet i Östtimor, om ni kommer ihåg. Ett av de värsta folkmord vi har, tror jag. Och vad kom de fram till? Jo, de fick sitta några månader i fängelse för att de blev häktade och sådär, visst var det så. Men sen vid rättegången så blev de frikända, för då sa domaren, vilket var deras försvar också, vi gjorde detta med folkrätten på vår sida, för vårt land hade inte rätt att skicka de här planen som var med i ett folkmord. Och vi brukar väl ha något lite liknande, att vi gör detta i nödvänd, vi till exempel i vapenindustrin, dessa vapen ska till och dödas. Vi har aldrig lyckats med det i Sverige, men vi, vem vet, kanske i framtiden. Ja, perfekt. Jättebra sammanfattat av att det kan se olika ut på olika håll när det gäller domstolarnas bedömning i fråga om civil olydnad. Vi har kommit till den punkten där jag kommer att tacka panelen. Och sen ska jag läsa en jätteliten dikt. Och sen kommer jag be er om 5 minuter extra, för vi ska prata om vad som händer innan nästa miljökafé i korta ordalag. Och sen är det en paus. Och sen kommer han att ja. Och då har jag fått från min kollega, har jag fått saffran från Afghanistan, där de arbetar hårt för att ställa om produktionen från opium till saffran. Så det här är så här rättvismärkt saffran. Och då vill jag tacka Martin Smedjeback jättemycket. Alma Snis Sigtryggsson. Och så är det med här och Berkelder. Och så är det Kalle Grill. Och så var det de kortaste orden från Joe Hill, som var poet och skrev sånger och en förkämpe för fackliga rättigheter. Så res er alla ni som svälter. Stå inte kvar där de ställt er. Det finns en kraft som jorden välter, solidaritet. Folk dör av hunger alla dagar. Små barn har tomma, svullna magar. Då är det rätt att bryta lagar. Det är allt vi vet. Mm.